Vad händer i en sjö om skyfall blir vanligare? Vid sjön Erken i Uppland pågår ett forskningsprojekt för att förstå de här frågorna bättre. Silke Langenheder är föreståndare för Erkenlaboratoriet och leder projektet. Vi undersöker hur olika avrinningsscenarier som transporterar näringsämnen och organiskt material från omgivningen påverkar bakterier, alger och djur som lever som plankton i sjö. Därför gör vi ett försök i de här mesokosmerna som vi har fyllt med sjövatten och där vi har skapat olika behandlingar. Där vi tillsätter samma mängd näringsämnen och humusämnen under en 3 veckor lång period, men vi varierar storleken och antalet av tillsatserna så att det speglar olika nederbördsscenarier. Så vi har en extrembehandling där vi tillsätter allt på samma gång, vilket ska spegla effekten av ett extremt nederbördshändelse. Och sen har vi en daglig behandling där vi tillsätter små mängder varje dag som ska spegla effekten av en mer kontinuerlig avrinning. Och sen har vi också en mittemellanbehandling och till slut en kontroll utan tillsatser alls. Det är viktigt att förstå hur intensiteten och frekvensen av tillförseln påverkar planktonsamhällen eftersom vi kommer att få ett mer varierat och extremt väder framöver. Vilket utsätter organismerna i vattnet till en mer varierad tillgång till de resurser som de behöver för sin tillväxt. Vilket vissa grupper och arter kan ha svårt att anpassa sig till. Och det kan leda till ändringar i den biologiska mångfalden men också påverka hela näringsvävsstrukturen i slutändan. Planktonsamhällena är basen i sjöars näringskedjor. Om koncentrationen av näringsämnen ökar kan det gynna både bakterier och växtplankton. Men humusämnen från döda växtrester kan också göra vattnet brunare, vilket förändrar ljusförhållandena i sjön. Och det påverkar växtplankton, som är beroende av solljuset för sin fotosyntes. För att få en bättre bild av hur allt det här hänger samman studerar forskarna flera olika sjöar. Det här är ett stort internationellt samarbetsprojekt där vi också gör exakt samma experiment i flera sjöar parallellt. Vi gör också försök vid en fältforskningsstation som tillhör Göteborgs universitet och sen också i sjön Bulmen som tillhör en fältforskningsstation som bedrivs av Sydvatten. Och de har också ett särskilt intresse av det här experimentet kopplat till förbrunningen eftersom det kan också påverka dricksvattenberedning och göra det mer komplicerat och också kostsamt att rena vattnet. Vi hoppas att våra resultat kan leda till att vi bättre förstår hur extrema väderhändelser påverkar planktonsamhällen i våra sjöar och särskilt deras biologiska mångfald. Och på sikt skulle man också kunna tänka sig att våra resultat kan hjälpa till att till exempel förbättra modeller för att förutse förekomsten och storleken av algblomningar genom att man också tar hänsyn till avrinningens intensitet och frekvens.